Det vi ser, det är ju en kombinationen av en ekonomisk utveckling, ett krig i Europa där nu efterfrågan på de system, på de materielsystem och den ammunitionseffekter vi behöver, efterfrågan är ju väldigt stor där, och det kommer ju också att driva upp kostnader. Så att vi har en del utmaningar där framöver. Det har inte slagit igenom fullt ut, men att det här är någonting som vi måste ta med i vår planering, det är uppenbart. Så det finns en risk att de stora förmågehöjningar som ni nu planerar för och rustar för, att ni inte har råd att köpa allting, att inflationen gröper ur värdet på de pengarna som ni fått av politikerna? Kommer att påverka vår verksamhet och våra investeringar precis som för alla andra. Så den risken är uppenbar. Det här är ju också någonting nu gör ju vi ett stort komplext berednings- och planeringsarbete här. Analyser kring vad olika saker påverkar oss. Ett NATO-medlemskap, nya ambitioner, ekonomin i världsekonomin. Var den, och då får man ju också planera därefter. Så det som redan ligger i planen kommer ju att påverkas. Men nu med förstärkningar av ekonomin. Vi går nu mot 2% och ska räkna. Då får man ju också rätta mun efter matsäck. Om man inte kan få mer för den ekonomi som är given, då är det ju den planering man ska lägga. Vi kan ju inte överplanera där. Det är ju inte tydligt när Sverige ska nå 2% av BNP. Det finns ju olika viljor politiskt. Skulle Försvarsmakten, om ni fick andra förutsättningar, kunna rusta snabbare än till 2028 så vi når NATO-standard tidigare? Vi gör allt vad vi kan som vi rår över själva. Men vår utmaning är att det tar tid att utbilda vår personal, ingen annan gör det. Det är ganska långa ledtider vad gäller materiell. Men det finns alltid saker som man kan snabba på. Och har man jobbat under förutsättning i många år där tiden har varit obegränsad men ekonomin har varit begränsad, och nu är det annorlunda, det vill säga nu är ekonomin på plats men vi har inte tid, då måste man hitta former för att jobba det. Vi gör vad vi kan, men det finns ju gränser för vad vi kan skynda på, och den planeringen, den tar vi fram nu. Det är det jag kommer att komma tillbaka till. Om vi kan nå 2% av BNP snabbare än vad vi sa här efter ett par skälvande veckors arbete tidigare i vår, då kommer jag att säga det. Då kommer jag att berätta det. Men det är inget självändamål för mig att nå 2% vid en given tidpunkt. Utan det som är viktigt för mig är att lämna in ett underlag och ge en planering som ger effekt, operativ effekt för varje spenderad krona. Avslutningsvis så sa du på ett seminarium här att det är hela Sverige som ska gå med i NATO. Kan du konkretisera på vilket sätt går till exempel svenska företag med i NATO? Nej, men när man då går från, det jag säger så här, det är en mental inställning att ha varit ett partnerland och ett väldigt gott sånt partnerland, och vi har bidragit med det vi kan. Nu går vi in som full medlem. Vi blir NATO-medlem. Vi blir NATO. Det kommer med förpliktelser och skyldigheter, och det kommer med en garanti. Och då är det alla det gäller. Och jag vill bara trycka på det. För det är lätt att tro att vi ska vara en god partner eller göra några delar eller bidra till en allians. Vi kommer att vara en del av alliansen. Militärt så kommer vi att bidra till att alliansen, NATO, blir starkare. Vi kommer också att se till att det vi gör förstärker förmågan i alliansen till avskräckning. Det är ju mitt bidrag till det här. Vi är väldigt välkomna. Alla möten som jag har med mina motsvarigheter uttrycker precis det. Man har saknat oss i alliansen. Vi bär in moderna försvarsmakter, modernt tänkande, växande försvarsmakter, och vi kan vårt territorium och vårt område. Finns det något scenario där Sverige skulle kunna stödja Turkiet militärt? Alltså, Sverige får ju vara beredd när vi väl blir medlemmar att vi kommer att behöva stödja alla länder som är medlemmar på ett eller annat sätt. Så att det utesluter jag inte.